er hur jag har gjort min egna deodorant. Den här har jag nu provat i 2 veckor ungefär och jag tycker att den är skitbra verkligen, eller superbra. Den är kanske lite bökig att ta på eftersom att du behöver doppa fingret så att säga i burken. Man tar bara en liten klick och sen så smetar du på det under dina armhålor och sen tvättar du händerna om du inte vill ha kvar det på händerna. Jag kan verkligen rekommendera att man gör en egen deodorant för det är mycket, mycket billigare. Du vet exakt vad det är för grejer du applicerar på din hy och det är bra grejer för din hy och inga kemikalier eller någonting annat sånt som du inte vill ha på din hy. Nu tänkte jag att jag skulle visa er hur jag gjorde den här deodoranten. Jag kommer väga alla mina ingredienser just för att det är lite lättare. Så jag tar fram en våg och så nollställer jag behållaren så att det blir på noll. Och sen börjar jag med 50 gram cheasmör. Sen fortsätter jag med att hälla i 25 gram mandelolja. Och här kan du egentligen välja vilken olja som du själv föredrar. Jag tycker mandeloljan är bättre för den är lite lättare olja. Sen smälter jag ner det här på cirka 10 sekunders intervaller och se till så att du inte bränner oljorna. Nästa steg är att hälla i bikarbonat och här kommer jag hälla i 25 gram bikarbonat. Det är viktigt här nu att efter varje ingrediens som ni har hällt i så se till att nollställa vågen så att ni kan få i rätt mängd. Sen kommer jag hälla i potatismjöl och här häller jag i 15 gram. Sen så rör jag om alla ingredienser så att de blandas väl. Sen häller jag i eterisk olja. Här kan du välja vilken olja du vill. Men jag har valt citron för att jag tycker att den luktar väldigt fräscht. Och det är ingen väldigt stark doft utan den är väldigt neutral. Och sen är det bara att hälla upp den i en behållare och låta den stelna. Jag satte även en liten etikett på den eftersom jag inte vill blanda ihop alla mina oljor och balsam och allt som jag har. Så, nu har ni sett hur jag gjorde min deodorant och den här lilla burken räcker. Jag vet inte. Jag har haft den i 2 veckor och den är fortfarande full. Så den här kommer räcka väldigt länge. Och den håller också väldigt länge eftersom att det är mycket olja i den som fungerar som konserveringsmedel. Så den här håller upp kanske till ett halvår, ett år kanske. Beroende på vad du har i den. Men eftersom att det inte är något vatten i så håller det alltid mycket längre. Jag hoppas verkligen ni gillar den här videon och att ni kanske till och med provar att göra egen deodorant. Gilla jättegärna den här videon om ni tyckte den var bra och bli prenumeranter om ni vill se fler såna här videos. Annars får ni ha det toppen där ute och så ses vi nästa gång. Hejdå!